Det jag verkligen gillar med detta fisket är att det är ganska enkelt så här. Och du kan gå ner här, fiska 2-3 timmar en varm sommarkväll. Och så hugger du på rätt så bra, hugger typ mött hela tiden. En ganska skaplig mött. Hallå allesammans! Just nu så står jag i en ladugård och det är lite konstigt kanske ni tycker, men jag ska strax förklara varför. För det är så att idag så ska jag ut och meta mött. Och jag kommer visa er hur man enkelt kan göra om man vill ut och meta mött en sån här ganska varm sommarkväll. Men det man ska börja med är att man, för att locka till sig fisken till platsen så behöver man mäska. Och mäska är typ fiskmat som man slänger ut. Och det är just därför som jag är en sån här ladugård. För en sån här ladugård så finns det jättebra mäsk billig mäsk till fiskarna. För här har vi en säck med nötfor och det är typ det pellets som är till kor. Och det fungerar faktiskt utmärkt till att ha som mäsk. Och detta har jag köpt på Lantmännen. Det är 20 kilo och kostar ungefär 180 kronor. Och just denna modellen heter Idex. Och den har fungerat jättebra för mig. Så då tar jag bara denna påsen med pelletsen och lägger i min mäskhink som jag har. Bara häller jag över här. Någonting sånt där är typ lagom. Så man har typ 2 kilo torrt mäsk eller torrt pellets. Men det man ska göra nu är att man tar en sån här vattenslang och så fuktar man mäsket. Då är det som ni ser ungefär lika mycket vatten här i som det är pellets. Och då har vi fuktat mäsket klart. Det andra sättet att fukta det nu är att det behöver stå och dra i typ någon timme innan börjar fiska. Så nu ska vi ta mäsket, lägga i bilen och sen så åker vi till ån som vi ska fiska ikväll. Så nu åker vi till ån och ses där. Nu är jag framme vid ån och denna ån rinner ut till en sjö som ni ser här. Och från denna sjön så kan det ibland gå upp väldigt mycket vitfisk ån, vilket gör det till ett väldigt bra ställe att meta på. Och innan jag åkte hit så kollade jag på Google Maps efter ett bra ställe att meta på. Och det som är viktigt att tänka på när man metar sådana åar, att man oftast vill vara på det bredaste stället i ån. För oftast är det lite bredare, är det lite djupare och det är där ofta som fisken håller till. Och sen så har jag även tagit med mitt Deeper ekolod. Så när vi kommer ner till ån så ska jag kasta ut ekolodet och så ska jag se hur djupt det är där för att vara säker på att jag sitter på ett bra ställe. Och när jag fiskar så här så tycker jag man har med sig så lite saker som möjligt. Så här har vi mäsket som vi förberedde innan. Här har vi en väska med lite tackel och krok och beten. Sen har jag med mitt 5 meters torrknutna metspö. Här har jag med mig gäddspät så jag kan mäta djupet med dipen. Och sen har jag med mig en stol. Och mer än så behöver man faktiskt inte ha med sig. Man bara fiskar några timmar. Nu har jag gått ner från bilen och ner till ån och har ställt mig vid det bredaste stället som jag hittade med lite sådana här näckrosor på andra sidan. Och detta stället är det som skulle gissa är det bästa stället. Men man vet ju inte förrän man vet hur djupt det är. Så jag har tagit med mig och satt på det där Deeper ekolodet som är lite portabelt och enkelt ekolod att använda för att se om det är djupt här. För om det är jättegrunt här så kommer jag bara att fortsätta leta, gå upp på lite och se om jag hittar något djupare ställe. Men om det är typ över metern här så kommer jag absolut att börja här. Så tar vi bara och tar fram mobilen och sen så aktiverar vi den och kastar ut och ser hur djupt det är. Och först det man ska se är så att man har connectat Deepen till wifi. Och som ni ser här nu så är den connectad. Så den är connectad automatiskt med en bra dubbelkolla. Och efter det så går man in i Deeper-appen som jag har här nere. Trycker på den. Och sen så är det viktigt när man fiskar så här från land att man har rätt settings. Så då går man ner här. Och sen så tar man Sonar Mode. Det är viktigt att ha onshore GPS Mode. För i den modet så gör den egna djupkartor och använder Deeper-bollen som referens. Så går man bara tillbaka och så ser man här att den gröna satelliten är aktiverad. Här har vi ån som vi fiskar i och sen så ser vi att det är 22 grader i vattnet. Och in till land så är det faktiskt 1,7 meter. Så det ser faktiskt lovande ut. Men nu tar vi och kastar ut bollen och ser vi hur det är lite mer i mitten av detta stället. Nu ser vi att det är ungefär 1,7 meter vid näckrosorna på andra sidan, vilket är jättebra. Så om vi tar och vevar lite nu så ser vi att, det går ner en djupkant här till 2 meter, 2,1 blir det. Typ 2,4 meter i mitten som djupast. Och sen så går det upp igen till 2,2, 2,3,
2,1 meter, 2 meter som går upp till 1,8 nu vid kanten. Detta är jättebra. Och nästa steg är att kasta ut mäsket. För detta mäsket tar ungefär en halvtimme för det att verka. Och då är det bra att man kastar ut detta mäsket nu. Sen så plockar man upp sakerna. Och när man väl börjar fiska så har fisken redan kommit till platsen. Det jag också gillar att göra är att kasta i en burk med majs i mäsket. För majs är vad de här fisken tycker om att äta. Och det är även bra att ha i lite sådär majs för då locka till sig fiskarna extra mycket. Så jag bara blanda runt här. Och här är en ganska liten å. Så då tycker jag om att göra ungefär 5 apelsinstora bollar och detta mäsk till att börja med. Och det är dags att börja fiska. Jag har satt upp min stol här som man sitter bekvämt. Jag har även mätt ut djupet så att det är ungefär 10 cm över botten. Någonting sånt där. För jag tycker att de större fiskarna de går oftast närmast botten. Så ska vi bara sätta på 3 stycken maggot. Jag sätter dem längst ut på kroken. Sen tar jag en till för jag vill ha ganska stora maggotar eller stora möttar. Sätter på den längst ut och sen så tycker jag mot 3 stycken maggot. Så sätter jag på en sista här. Sen är vi redo att börja fiska. Spöet som jag använder det är ett 5 meters toppknutet och jag tycker det är roligt spö att använda, lätt att fiska med. Nu tar jag och kastar ut, hoppas vi att mötterna är hemma idag. Där! Första fisken för idag och det är en mött. Oj, jag ska inte tappa i. Ta upp den här. Fin mött som är panerad nu i gräs. Så jag bara slänga i den. Och det är bra, visar det att mötterna kommer till platsen. Så det är bara att se hur många mötter vi kan ta. Om man får den så får man ofta flera för mött en stimfisk och går oftast tillsammans med många andra. Det jag verkligen gillar med detta fisket är att det är ganska enkelt så här och du kan gå ner här och fiska 2-3 timmar. Nu har jag fisk. En varm sommarkväll och så hugger det på rätt så bra. Hugger typ mött hela tiden. Jag tror jag har fiskat en timme, fått ungefär 30-35 möttar. Lappar på riktigt bra. Så kan man sitta här, fundera över livet, lyssna på lite bra musik om du sitter ensam och bara njuta av att fiska. Det är viktigt att inte alltid gå efter de allra största fiskarna utan göra så här lite basic. Och nu när det nappar så här bra så är det viktigt att underhållsmäska så att inte mötten försvinner från platsen. Och mötten de tycker om när det bubblar mycket i vattnet för då drar de sig dit medan braxen tycker om mäsk som ligger mer stilla på botten. Så nu eftersom vi fiskar mött så brukar jag kasta ut en sån här liten boll ungefär var 50 minut på flötet. Och på det sättet så håller man igång fiskarna. Där. En ganska skaplig mött. Kul när det börjar bli lite size och jag tycker så här att när solen börjar gå ner som det gör nu just nu för tillfället det börjar bli lite mörkare då brukar sizen på fiskarna gå upp och om vi har lite tur så kan vi även få brax, sarv och sutare i den ån. Men detta är en hyfsad mött för att vara här. Det är perfekt i gäddbete om man skulle köra men vi kör catch and release idag. Så slänger vi den och sen så bara fortsätter jag att fiska. Som ni ser här på maggoten så har mötten varit och käkat på den och de har typ sugit ut innehållet på den. Och då tycker jag om att byta som en alltid fräscha maggot för att öka chanserna till att få fisk. Så när den ser ut så här så brukar jag bara ta bort den från kroken. Och sen så sätter jag på 3 nya fräscha maggot som vickar på sig. Titta, det ser mycket bättre ut. Kommer nog garanterat hugga mött på direkten när jag kastar ut. Och med tack vare mäsket så har jag mäskat in och på detta, där var det, på detta stället
Och som jag sa innan, nu är det lite bättre mött. Det är inga jättar, men det är... De är inte jättesmå heller på många ställen. Så tror jag kan styra den också och bara fortsätter. Ett bra tips när det blir så här lite mörkare och det närmar sig natten, att man byter från maggot till majs. För jag upplever att man får oftast lite större fiskar på majs. Och det är inte alltid helt fel. Så jag sätter bara på majs på kroken. Slänger ut här. Och så hoppas vi på att det hugger någon riktigt stor fisk. Där. Sista fisken för idag. Och det är en stor mött som tog på en majs. Härlig varm sommarkväll. Tror jag fick typ kanske 60-70 möttar på typ 2,5 timmes fiske. Jag slänger i denna mötten och sen så ska jag plocka ihop. Och hoppas ni gillar denna korta filmen. Visar enkelt hur man gör för att meta mött så här mitt under sommaren. Och om ni vill se mer av sånt här, glöm inte att gilla filmen. Kommentera vad ni tyckte var bra med den. Och sen så får ni följa mig på Instagram och Facebook. Länkar finns i beskrivningen. Ha det bra, skitfiske på er. Tja!